Då var det dags för ditt utvecklingssamtal. Hur tycker du att det har gått för dig i år? Ja, det känns... Inte bra! Vad bra att du säger det! För det tycker nämligen inte jag heller. Och därför tyckte jag att det var viktigt att vi involverade din mamma i det här samtalet. Så jag ringde henne och hon kom hit om typ 5 minuter. Ja, seriöst, har du ringt min mamma eller? Alltså, vad har jag gjort för någonting? Jag skulle snarare säga, vad har du inte gjort? Jag skulle till och med kunna dra det så långt att säga att du har utvecklats till någonting jag brukar kalla ett problembarn. Ja, vilka problem har jag ställt till med då? Ja, som till exempel när. Ja, då har vi gått igenom alla planeterna här som ni ser. Förutom en. Och det här är min favoritplanet. För den har nämligen samma namn som en Disney-hund. Och det är nämligen Pluto. Pluto är ingen planet längre. Det är en knasboll. Man kan inte bara ta bort en planet. Det skulle ju vara som man tog bort hela. Alltså, det var en planet men de tog bort den. Alltså de gjorde det för ganska länge sedan. Det är bara googla det. Okej, nu börjar jag bli lite irriterad på det här. Men absolut, jag googlar för att bevisa för resten av klassen att du har fel. Du får kvarsittning. Vadå kvarsittning? Jag sa ju bara rätt. Du hade ju... Slut för idag! Jag hade ju rätt! Här i klassrummet är det jag som är Gud. Ja, men du hade ju fel. Och eftersom jag är Gud så är det jag som bestämmer vad som är sanning och vad som är osanning. Nej. Men det är inte det enda. Kommer du till exempel ihåg den här gången när... Vad gör du för någonting? Jag ska gå på toa. Men jag vill före dig. Jag är ju lärare, det är min toa. Jag var ju först. Visst, du kan stänga den här dörren, sätta dig ner och uträtta dina behov. Men då finns också en risk att jag går till mitt kontor, hämtar min kofot, bryter upp den här dörren och urinerar på mig. Ja, och sen fick du ju gå före ju. Ja, men det faktum att du ens ifrågasatte min auktoritet som lärare gjorde mig jävligt förbannad. Alltså, det här är bara massa skitsnack. Alltså, du är bara arg för den där gången. Jag har glömt matteboken. Jag måste bara hämta den. Vänta. Okej. Det där hände aldrig. Så skulle jag bo i klassrummet? Det skulle ju vara patetiskt. Det verkar som din mamma är på ingång. Vad kul. Då tycker jag att du ska passa på att göra dig beredd. På din livs största utskällning. Vad har mitt foster ställt till med nu då? Ah! Kommer du hit ofta? Vad fan är det för jävla fråga? Jag vill veta vad har mitt foster gjort för någonting? Ah! Jag vill bara säga att ditt barn är en riktig toppen idé. Varför skulle jag bry mig om ifall mitt barn är bra i skolan? Ja, men du sa ju... Käften! Du får i alla ämnen. Var det bara käften? Det här med chans jag har mött min själsfrände. Vad håller ni på och tisslar om där borta? Vi pratar bara om hur snygg vi tycker du är. Klart som fan att jag vet om att jag är snygg! Jävla onödigt möte det här var! Kom nu Viktor, så går vi! En sekund till bort! Snälla! Jag har fått flickvän!
tiden är kommen att säga hej då för den här gången. Men det kommer flera gånger om du väljer att prenumerera. Här kan du se ett klipp som vi gjorde i det förflutna. Och ett till klipp vi gjorde i det förflutna. Men vill du ha mera klipp i framtiden så rekommenderar jag att prenumerera och gilla.